Fråga. Yes. Lillkron var faktiskt inne. Det kör jag inte där. Ja, det var jäkligt nära. Det är så många glömmer tycker jag överlag inte var på matta idag. Det är när de backar med en 3-steg. Ja. Den är väldigt sällan folk får liksom fight-varning. Ja. Norra. Gå! Då snabbar vi på. Ja. Vi börjar gå när det är 10 sekunder. Ja, precis. Jaha, det var tydligt. Jag tryckte men jag tryckte fel. Liksom. Jag hade aldrig klarat på tiden. Om jag hade legat under. Va? Jag